Vad gör han för någonting? Luktar. Det blir för luktar kanske. Alltså varför... Eller äter han? Nej. Jag tar en... Varför försvarar han sig inte för den där så mycket till mördarsnigeln? Undersöka på något vis. Sen där är det operasiter. Vad konstigt att inte den andra reagerar, eller hur? Putta lite på honom. Nej, det är inte. Jag får ingen bra bild. Nej, men jag... Du gör? Han käkar slemme från den andra. Blev han irriterad? Jag vet, kammar han på den. Jag tror han blev irriterad. Jag på den med kameran. Ja. Objektiven sitter på den. Vänta, nej. Den är på hela tiden. Nej, jag menar fysisk. Att inte den andra reagerar. Det
Jag bjuder på någon fisk. Ja, gör det. Vi gav ni en krabba sist. Se om den vänder sig. Nej. Också härligt. Nej. Det kan ni göra, han luktar säkert. Och titta, han reagerar nu. Mm. Kolla. Mm. Jag är upprörd. Jag förstår inte att den andra inte... Att han inte liksom säger ifrån. Hur fan kan du äta det där? Alltså, är det gud? Nej. Det är kolla. Liksom en sån... Han sket i den andra snigeln nu. Verkligen. Jävla tönt den andra, eller hur? Eller hur? Han bara kryper in och försöker gömma sig. Den andra... Kent, som han heter, han... Han bara, åh, räker. Nej, jag trodde det där var Kent. Jag trodde det var Kent. Den andra heter... Turd. Bird. En bird. Mörda snigel. Jag gillar det där. Alltså han känner igen det sen tidigare. Det är inte ofta man matar... Ja, nu är han lite rädd här. Det är inte ofta man matar sniglar, eller hur? Nej, det är verkligen. Han gillar den där. Han tyckte om det bättre än Bert. Kent är en riktig... god snigel. Va? Gourmet-snigel. Han vet att han smakar bättre om han äter lite räken. Nej, och då är de nej. Jag tänkte då att ja, men är det här är inte det för mig som pest för att de äter typ allt. Mm, så vad vill ni? Undrar hur mycket de först... Kolla här! Kolla, han vägrar komma ut ur sitt... Ser du? Mm. Vi går och släpper den här mördarsnigeln i alla fall när vi hittar den, eller? Jag menar... Det tar han flera år att krypa dit. Han har en familj som väntar. Menar du det här andra familjen? Nej. Vänster? Nej. Kolla! Kolla, han bara vräker i sig. Han skiter totalt i att vi tittar på, alltså. Han bara... Det var mycket, mycket mat idag. Mm-hmm. Helt rymdstick. Ja, gud, han har fått en sån här sticks förut. Ja, det heter det, eller hur? Fish sticks. Mm. Kolla den andra, han bara ligger där. Han är helt så här. Han har ingen aning om vad som pågår. Han sticker lite ut. Ögon sticker lite ut här. En liten. Kan inte du hämta vin åt mig? Ja. Nu. Ja. Gud.
Gud vad han... Gud vad han äter. Det vore lite häftigt att ha en sån här ett akvarium. Ah. Alltså utan vatten då. Ja. Se hur stor man kunde få han och bli. Om man gav han massa mat varenda dag. Kanske kunde bli typ en halv meter lång. Tack så mycket. Det blir en bra film. Kanske jag måste spela upp det lite. Ja, det är inte så mycket action. Jag bränner på en skiva. Klistrar ihop dem och sen... Yes. Jag ska inte se. Det vore kul. Det måste vi göra. Vad händer om jag lyfter dig lite? Lyften? Den här. Ska... Vad ska du göra för något? Kanske det blir bättre bild. Ah, nu tänker på så. Ja. Jag kan se lite mer om munnen. Om man kommer ut igen. Hur gamla blir såna här? Va? Hur gamla blir de? Ingen aning. Jag tror inte det där blev något bättre. Du kan ta bort handen. Det. Han är helt annan nu. Hej, Alex. Va? Du kan sätta ner den. Alltså, det var bättre innan. Det blir så mycket skuggen. Han gillar crab sticks alltså. Eller hur? Verkligen. Jag gillar han är galen. För det. Tänk att... Vad är det röda? Det är en plast eller? Nej. Du, kolla den andra. Det börjar hända någonting här. Inte nu längre. Men vad är det den röda saken här? Det? Va? Det här, det är inte från crab stick eller? Det röda, jo. Är det? Det... Oj, jävlar. Kanske gillar. Det tror du det? Den kraken är vi ju rädd för. Figgis. Nej. Nej. Den andra. Han fattar inte vad han ska göra med den. Han tror att det är någon sån här järnvägs... Men gud, du kan inte lägga en sån där stor bit. Fattar du väl? Han är ju livrädd. Den är ju lika stor som han själv gör. Han tror att det är en jävla monster som har landat bredvid. Stackaren, kolla, han är jätterädd för den där. Det luktar gott, men det är för stort liksom. Nu sitter jag bort allt istället.
Tänk den där andra. Ge det till den andra istället. Han kommer ju svälla upp som en jävla... Tänk att han kommer att krypa upp. Han kommer att dö. Nej. Han är så här hårdare. Han har fått i sig hela snart. Tror du han kommer att ta på den också? Du... Han verkar inte ha några begränsningar, den där lilla snigeln. Nu är vi nästan allt. Det kommer jag att göra med ungarna också. Vadå, genom crabsticks eller? Ska du ge dina unga crabsticks? Nej, ja, men sniglarna. Ska du ge dem sniglar? Att vi matar dem. Att vi matar den och tittar på den, hur den äter det. Ja, det här menar du? Det vill jag också att se dem. Att de ser dem. De... Kolla nu. Vad häftigt, ser du? More. Can't talk, eating. Gorbs. Vad händer här borta då? Vi är värsta action här. Han är fortfarande såhär, ah, ska jag våga dra fram mina... Nej, han drog in dem. Sitta fast, nu sitter krabbstycken fast. Han måste ju vara mätt alltså. Vi har gett han jätte... Vi gav han ju tidigare också. Han kan inte bara svälja in i säkert behöver han att dricka mat. Ja, vad skulle det hända? Skulle det ge en vin eller? Snaps. Häftigt. Det är det snart. Alltså, vi kan kunna... Jag tror vi kan vara hela natten alltså. Han kommer äta den här stora biten. Vad ska vi se? Snabbt är det verkligen här. Kom igen nu, Kent. Kent, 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 Nu kommer det, alltså en halvtimme senare. Kul att det sitter i halsen hela tiden. Jag tror han är klar nu. Nej, han har lite bit kvar. Kolla den andra tönten. Så fort man filmar han så blir han så här rädd. Kolla. Hela fån. Kom igen. Ät upp den här crabsticken istället. Här, varsågod. Här. Här, kolla, som det. Kolla. Han är rädd för en crabstick. Mörda sniglar liksom, vilken jävla tönta. Och den sista biten går inte i. Han kan inte mer. Men kolla vad tjock han bara blir. Men det går inte mer. Han kan inte ta det i. Please, no more. Det står på halsen. Han började bli ganska tjock. Jätteduktig, för han försöker igen. Fast han ger sig ju inte ändå. Men det märks, han måste stoppa. Kolla. Nej, han tar inte hans bit också. Han fick i sig, ser du vad tjock han är? Visst har han blivit tjockare? Ja. Han kan inte bara äta på... Det måste vara svart att röra sig. Jag tror han, vad sa du? Det måste vara svart att röra sig när man har så mycket. Förstår du hur mycket han har käkat? Det är som om vi skulle käka en 15 kilo skål med musli. Nu är han förvirrad för det luktar här och så luktar det där borta. Ska jag ta den där borta? Han har ju en bit under sig också.
Alltså det luktar ju överallt nu. Han kommer att vända sig. Tror du det? Ja, det är ingenting det. Ingenting. Alltså det är ju starkt bevis på att pantersniglar är bra mycket tuffare än mördarsniglar, eller hur? Mördarsniglar är hela töntar. Han ligger bara där som en liten boll, den andra ju. Nu. Nej, nej. Kommer inte fortsätta äta heller. Jo, det är klart han kommer äta. Han är helt besatt ju. Kolla. Han är i himlen just nu. Han kommer svimma snart. Han lägger sig på sidan. Har du sett vad tjock han har blivit på magen här upp till? Eller hur? Han stoppar. Han käkar så mycket crab sticks. Hur går det? Försöker. Men de är väl... Kolla, nu fortsätter han äta. Och den andra, han bara ligger där som en liten... Titta, han bara ligger där. Fegis. Vi kan filma i... Flera timmar. Ja, det kan vi. Ska vi ta ut dem? Ja. Den kommer att dö från maten. Han äter ihjäl sig. Jag kommer berätta att sina barn var. Vet du en gång? Man ska inte mata djur. Ja, han bara fortsätter. Vi gör så här, vi ställer ut det här. Och sen får vi se imorgon hur mycket de äter.